Alltså the struggle när man tar på sig en vit tröja och man liksom får smink. Man bara, I don't like that. Why do you do that? Hej kompisar! Idag är jag här med en ny story-video. Idag tänker vi prata om situationer som jag har haft med insekter. Alltså grejen är, många av er kanske vet det, för jag har nämnt det någon gång tidigare. Men vissa av er kanske inte vet det. Min största fobi i livet är insekter. Alltså det finns ingenting som jag är lika rädd för som insekter. Alltså, oh my god. Jag är så rädd för insekter. Och det är inte så här specifikt bara, oh my god, spindlar eller getingar eller whatever, utan alla. Alltså till och med blomflugor. Jag tycker blomflugor är disgusting. Jag vågar inte andas om jag ser en blomfluga. Så jag måste gå ut i rummet och andas där så, för att jag är rädd att andas in där. Jag är jätterädd för insekter. Och varför jag är det är för att jag tänker hur de ser ut. När man zoomar in dem, sätter dem i ett förstoringsglas och ser hur de faktiskt ser ut. Jätteobehagliga, jätteäckliga. Vad är det för varelser? Varför finns de? Så idag tänkte jag berätta lite händelser som jag har haft med insekter. För det är nämligen så att jag har inte den här turen som alla andra har, som liksom bara, ah men gud, en geting snurrar runt och sen får den iväg. Nej, jag vet inte om det är för att jag är livrädd för dem eller för att det är, jag bara otur i livet typ. Yeah, I don't know. Men jag har haft några incidenter och idag tänkte jag prata lite om de här sakerna och berätta för er om vad som har hänt i mitt liv gällande insekter. Så jag tycker att vi kör igång direkt. Den första saken var att jag legade i soffan och jag bodde i ett hus tidigare. Och där var vårt vardagsrum så jättestort, så vi hade soffan mitt i rummet. Liksom den var mitt i. Och våra vardagsrum var över 50 kvadrat, så det var jättestort vardagsrum. Så där legade jag i soffan, allting var frid och fröjd, liksom satt med datorn i famnen. Och då såg jag liksom att någonting kom framför mig. Liksom så här. Men jag kunde inte fokusera för att det var så himla nära. Ni vet liksom när någonting kommer så här så kan man som inte fokusera på vad det är för någonting. Och jag började liksom så här, började blåsa på den. För jag tänkte ju som att, ja men det är typ en dammtuss. Det är damm, det är någonting som är där. Eller typ en blomfluga eller någonting. I don't know. Så jag blåste på den. När den får iväg så ser jag, it's a freaking big ass spider. Alltså så här, den är en jättetjock spindel. Och den bara far iväg och så kommer den mot mig igen. Oh my god, alltså ni ska veta paniken som skedde i mig. Alltså jag bara liksom tog datan, slängde den åt sidan och bara kryp sig baklänges upp i soffan. Bara ner på golvet, sprang in i köket och fick min livs typ största panikattack. Alltså min panikattack jag fick då, alltså den var my god. Alltså jag bara satt och hyperventilerade på golvet framför frysen. Det är så hemskt. Jag bara satt där och liksom skakade. Och jag kunde inte prata, jag kunde inte andas, jag kunde inte göra någonting. Alltså jag på riktigt avled. Och jag kände som så här. Hela det där rummet var över 50 kvadrat. Det är big ass vardagsrum. Jag var mitt i rummet, varför trilla ner precis framför mitt ansikte, spindel jävel. Alltså på riktigt, jag blir så irriterad. Nej men alltså, varför sker sånt där mig? I don't understand. Nej men jag tänkte vi kan gå över till nästa historia nu. Den här historien skedde för ganska många år sedan, men jag har i alla fall gjort mat. Jag bodde fortfarande hemma då, så jag hade gjort mat. Jag satte mig i fåtöljen och åt den här maten framför inte spegeln. Man bara, I'm so like to see myself in the mirror. Jag satt framför tvn. Och så sitter jag där och äter. Jag har liksom t-shirt på mig, det är sommar, det är varmt, det är skönt. Och jag bara sitter där, livet är frid och fröjd. Jag känner att någonting är inne i min tröja. Så jag gör så här, bara liksom för att liksom ut med dig, typ en fluga eller något. För jag vet att det var en fluga hemma, så att det var som så här, ut med dig, var inte på mig, det är obehagligt. När jag gör så där, så sticker det till like a motherfucking bam. Jag bara Nej men alltså på riktigt, jag bara hoppade upp, allting bara flög, jag bara slet av tröjan, sprang in i köket, bara, jag vet inte varför jag springer alltid till köket, I don't know. Men jag sprang in i köket, vad trillade ut? En geting, och det var en stor jävla geting. I don't know what the fuck mutant det där var. Jättestor, den bara krypte på golvet så slöf. Den kryp in i min fucking tröja och stack mig. Ja, den stack mig. Och jag försökte bara få ut den därifrån. Kunde den inte bara, okej, vänta, jag ska ut, och så flyger den iväg. Där jag kunde skrika och bli rädd ändå, men alltså, ni förstår. Det är synd om mig, kompisar. Sen har vi en till liten grej som ojs. Det var så här att jag och min kompis, vi satt på backen. Det var sommar det här också. Och så kommer en humla. Och den här humlan, den flyger inte, utan den går på marken. Förstår ni?
Den går på marken. Det här är som så här, okej, den var trött. Den kanske är på att dö, I don't know. Men den där humlan kom närmare och närmare och närmare och närmare. Och jag liksom freakade ut. Alltså så här, för att jag är jätterädd som sagt för insekter. Så jag gick därifrån, alltså så här lugnt. För att jag kände som, liksom den kommer inte flyga och jaga mig ändå. För att den håller på att dö, typ. Den vände sig om och börjar gå mot mig igen. Och jag går vidare, den följer efter. Och den fortsätter gå efter mig hela tiden. Alltså verkligen... Hela tiden, den lämnar inte mig. Den följer bara efter mig. Och jag kände som bara, lägg av hummeljävel, gå någon annanstans, jag vill inte vara med dig. Nej. Men den kände som bara, nej, alltså jag tänker döda dig. Det var så den antagligen tänkte. Jag vet inte riktigt hur det där slutade, men jag tror att min kompis dödade den där humlan. För att den vägrade släppa mig. Den vägrade liksom lämna mig i fred. Så jag tror min kompis dödade den. Rest in peace, humla. Och den här grejen, ni får inte skratta åt mig, men som sagt, jag är rädd för varenda jävla insekt som existerar på denna jord. Jag legade i soffan, allt var frid och fröjd, jag bodde fortfarande då i huset som vi hade tidigare innan vi flyttade till den här lägenheten. Och jag legade där och det var en fluga där inne och jag visste liksom att det var en fluga där inne. Det var liksom så här inga konstigheter. Jag höll ju koll på den för jag ville ju inte liksom att den skulle krocka i mig eller någonting. I don't know. Men den flög sig i fönster och lite överallt så här. Chillidill, ni vet hur en fluga fungerar. Jag ligger där i soffan. Och jag bara hör den där flugan bara rakt mot mig, alltså jättesnabbt, rakt, liksom mitt siktet var inställt på mig. Så att jag fick panik, jag flög upp, samma som den spindelgrejen där, rakt bak, swoosh, kliv upp, sprang, vad gör jag? Jag springer in i fucking väggen. Och grejen var att det var såhär listsak. Alltså såhär trä. För vi hade precis renoverat. Så det var såhär, alltså vi hade inte satt upp själva listen. Men det var som träd. Träplanka typ. Jag sprang in i den där jävla grejen. Med lilltån. Det blev ett hål. I väggen. Eller i hål i det trä. Alltså det blev ett hål. Med min lilltå. Jag sprang upp på övervåningen. Och liksom så här, oh my god, oh my god, oh my god. Det är så jävla ont. Jag ringde min pojkvän och bara. Alltså oh my god, jag tror att jag har brutit lilltån. Och alltså grejen är. Att jag tror inte jag bröt lilltån. Men jag stukade nojävuls. För att alltså min fot. Flera dagar efteråt. Blev jätteblå. Alltså helt så här blå på ena sidan. Den var jättesvullen. Gjorde sjukt jävla ont. Och jag kände som bara fluga. Flyg fula fluga flyg. Men flyg inte mot mig. Typ så. Nej, så att alltså jag höll på liksom. Jag typ bröt min lilltå på grund av att en fluga flög mot mig. Alltså ni förstår ju hur otur jag har med insekter. En fluga går till fucking attack. Det är inte okej. Okay. Jag känner som bara, varför har jag sån otur med insekter? Varför just jag? Jag är livrädd för dem. Varför ska de komma närheten av mig? I don't like that freaking stuff. That flying and creeping and crawling and everything. I don't like it. No. But. Men det där var alla såhär insektstories här som jag har haft. Och har ni haft några stories här om insekter liksom som har stuckit eller bitit eller whatever. Lämna dem ner så får jag läsa det. Så att jag inte känner mig ensammast i världen. Och om ni gillar den här videon så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen. Och vill ni ha mer stories här. Liksom story-videos här så tryck en extra gång på gilla-knappen. Liksom press that motherfucking gilla-knapp. Och lämna även en kommentar ner och tryck på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och ni... Var det bra så länge. Hejdå! Alltså gud, det känns verkligen som att jag har en insekt här nu. Någonstans. Och det skulle inte förvåna mig. Att den typ sitter fast i håret eller något. Gud, obehagligt det här känns nu.